Hej och välkommen till Matlagnings TV med Petroff. Idag ska vi laga en kycklingcurry och till det behöver vi vitlök, röd peppar, gul lök, paprika, kyckling, grön färs, vispgrädde och curry. Slänger i lite smör. In med löken. När löken börjar bli lite mjuk så slänger vi kycklingen. Slänger lite vitpeppar, svartpeppar och curry. Slänger i en skvätte lime i brist på färsk. Häller i lite hönsbuljong. Halsbuljong. Fästa till och drar i lite paprikapulver. Slänger i en liten skvätt apelsinjuice. Slängde i paprikan. Efter paprikan fått svettats lite har vi lite grädde. Lagom till när du sätter igång och börjar koka riset så är det dags att slänga i crème fraîchen när grädden har fått tjockna till. Avsluta med lite örteprovençal och salt. Jag kan även rekommendera lite pepparrot eller dijonsenap som smaksättare.